Glimt Värmland presenteras i samarbete med Skoghalls Folkets Hus. Ja, Boris Mattsson, ni anpassar butiken. Japp, kundernas önskemål och möjligheter. Ja, vad har ni tänkt och vad har ni gjort här? Ja, idag gäller det att erbjuda ett sortiment med en stor mix. Att man kan blanda både nytt och gammalt. Och framförallt så har vi skrivit kontrakt med våra leverantörer om outlet. Produkter som ska gå ut eller har fått en missfärgning eller en skavank. Men ändå nya. Och då säljer vi dem till ett bra pris i vår butik. Så det kommer att fyllas på ständigt. Så här gäller det för kunden att komma in ofta och frekvent för att göra en bra affär. Det här med kretsloppet kommer in i bilden också? Ja, absolut. Och sen, det är inte som håller då. Det återvinns ju i samarbete med våra Stena Metall och Sita och Karlstad kommun. Hur mycket pratas det om det här med återvinning idag inom den här branschen? Eller är ni ledande nu? Ja, idag har ju Greta satt gränsen. Så att det är ju bra. Men vi har alltid, sen vi började med det här, återvunnit möbler i första hand. Många föreningar utan med dålig ekonomi kan köpa stolar, bord, lite sekunda och så kommer det till användning. Är lite framtiden där? Ja, och framförallt så är det ju lätt för en kund som vill byta kontorsmöbler. Ja, då kan vi byta in där de har som får en enhetlig miljö att jobba i. Ja, ett helt kontor i princip. Ja, i princip. Och de kan ju även hyra ett nytt kontor och vi byter in. Den stora grejen är ju att idag kan man skriva kontrakt med att hyra möbler av oss på samma kontrakttid som man har på kontoret. Sen den dagen vi vill antingen expandera eller lägga ner eller flytta så är det slut med kontraktet. Tar vi hand om möbler och allting. Problemfritt? Problemfritt. Ja, vi jobbar ju nu mycket med att tillbehör på ett bord, att det ska vara så komplett som möjligt när vi levererar det. För det är ju så här, handen på hjärtat, det är inte så roligt att åka till flera ställen och inhandla dessa saker. Och så kanske inte alla har kunskapen att montera det heller. Och då har vi sett ett behov hos kunder att vi gör det här åt dem. Att bordet är komplett och färdigt när vi levererar. Och det innefattar ju då att vi har ju exempel här, så kan du följa med och titta. Då visar jag här. Här har du en smart lösning. Sitter på en skena här under. Vi tar upp. Här har du din laptop. Kan vi ha en dockningsstation. Du kan docka av här. Ta med det när du ska hem och jobba. Viker under bordet. Blir du av med. Syns inte snyggt och redigt. En data passar alla datorer. Kan vi hänga upp här. Istället för att ha den stående på bordet. Vi har då även mobilladdare här uppe. Kan lägga din mobil direkt på bordsskivan och få den laddad. Slipper leta efter kontakt. Du har även under här har vi satt då grenuttag, kabeldike. Så inget kablage syns. Så det är egentligen stort sett en kabel som går ut till all elektronik här. Och sen jobbar vi då mycket med de här monitorarmar. Att då har jag alltid, när jag står här nere. Så kan jag visa dig, har du alltid ett rätt, få skärmen lagom nära dig eller bort. Och så kan du höja och sänka den. Får du kundbesök exempel, de som jobbar mycket med kunder kan oftast flippa ut skärmen och visa kunden vad de har på skärmen. Det är ju inte alltid att man vill att de kommer in här och tittar om lite känsliga papper. Så det är lite så här att vi jobbar ju då med teknik. Att kunden ska ju få ett komplett bord med all senaste teknik. Har du några tumregler så när du träffar någon när de har ett kontor? Tänker du på storlek på företag och sådär, eller hur tänker du? Nej, alla kunder är ju lika viktiga för mig som ett stort företag till en privat kund. Jag är mån att de ska kunna få använda tekniken som erbjuds idag till en bättre kostnad då. Och inte behöva jaga efter alla lösningar själva. Att vi löser det är här på kontorsmöbelhuset, att de köper ett bord, får all den teknik som de önskar. Så sätter vi fast och monterar och levererar fritt här i Karlstad.
Glimt Värmland presenteras i samarbete med Skoghalls Folkets Hus.